välkommen till en ny vlogg. Idag är det den 28 februari. Imorgon ska vi hämta Hugo. Men jag tänkte att jag startar vloggen idag, för idag så ska vi till Göteborg på en massa visningar. Vad vi då ska på idag är... tre visningar i Gamlestaden i Göteborg, måste jag nysa. Vi typ passar på att gå på visningar nu sista dagen, för att när Hugo kommer så kommer vi inte kunna åka. För han är inte van att åka bil och han får inte vara ensam hemma. Så att ja, då betar vi av tre stycken visningar idag. Det känns som att visningar kan ändra allt. Allt man tror och tänker om saker. Vi är kär i lägenheten. Den här lägenheten, den bokade vi bara en visning på måfå typ. Och nu var den var jättebra. Nu ska vi på två till visningar, så får vi se, jag kanske blir kär i dem också. Det är så här, jag blir så kluven. Men, här är ju jättebra promenadstråk. Nu är vi i Gamlestan och ska gå på nästa visning. Det här är ju inte, oj, en ny produktion. Men en gammal lägenhet. Så vi får se vad vi tycker om den, om vi fastnat för nyproduktioner, fått dille för nyproduktioner, eller om vi kommer gilla den här. Visningar kan ju få mig att ändra tycka om allt möjligt. Så vi vet inte. Jag filmar ju inte visningarna, för att jag tror inte man får det. Men tredje visningen, den hamnar på mittenplacering. Jättefint kök, oh my god, jättefint kök. Men gammalt hus. Och typ, ni vet såhär balkonger som är vägg i vägg med en annan balkong. Så var det. Och det vill jag typ inte ha. Så då förlorar den poäng. Men ja, det kanske blir en budgivning på den första som vi kollar på där. Den som var en liten wildcard. Där vi inte riktigt visste om vi ville kolla på den eller inte. Kul typ om man köper en lägenhet som man av en slump gick på visning på. Och så bara kör man på den. Nu är vi färdiga med alla jäkla visningar. Man är typ lite tom i huvudet nu. Nu ska vi käka Max. Eftersom jag har haft dunderproblem med magen så blev det inte något gott den här gången. Med sin hund. Utan det blir en sallad istället, en maxsallad. Det är första gången jag testar det, så får vi se om det är en hit eller en icke-hit. Ska vi lägga bud eller? Kan du släppa fotboll? Vi måste ju låta det sjunka in lite för helvete. Okay. Här är min, jag tog en tacosås med. Oj. Vad geggar. Det är konstigt att äta när det är solsigt ute. Eller? Var det god? Fördel med lägenhet. Ny renovering. Parkering. Balkong. Relativt låg månadsavgift trots att det är en nyproduktion. Bra förening. Ha koll på skit. Nackdelar, kösystem till parkering och markplan. Ja, delar in det. Jag går inte där inne naken. Eller jo, det kommer jag, men... Och bra förvaring. Nu är vi hemma. Jag lägger min kopp. Jag blev så trött av att... Alltså jag blev jättesvett av att gå på visning. Av att köra bil. Nej, det gjorde jag inte faktiskt. Det var ju du som körde bil. Nu ska jag spela lite Nintendo. Animal Crossing. Och sen tänkte jag sätta mig ner och plugga resten av kvällen. Och sen får du Epe preppa för valp vad gäller elsladdar. Vi leder budgivningen på den första lägenheten vi kollar på. Ännu. Än. Så får vi se om någon annan lägger bud över. Annars så får man börja planera en flytt om 3 månader. Åh, knäppt. Knäppt. Vi ses imorgon. När vår tredje familjemedlem ska bli en av oss. For real. Puss, hej. Ses imorgon. Good morning, sunshine. Jag vet inte om jag har sovit lite dåligt för att jag har lite så här valpfeber. Och plus lägenhetshets. Vi la ju liksom ett rätt högt bud igår för att liksom stoppa den andra budgivaren. Och han har legat lugnt nu hela gårdagen.
hela gårdkvällen och även nu på morgonen. Fast nu är klockan egentligen bara typ 8, så att han sover säkert. Men det är ju inte det den här dagen handlar om, för den handlar verkligen om att vi ska hämta Hugo. Och jag har nog aldrig varit så taggad på att hämta någon i mitt liv, tror jag. Ja, jag tänker smycka färdigt och sen så kör vi mot Skåne. Säg hej till Hugo. Hej, det är Hugo. Han sa, oj. Jag kör just nu och Epe är valpvakt var. Jag filmar inte så mycket för att Hugo var jätteledsen när vi lämnade. Vilket var lite hjärtskärande. Men vi lämnade också. Alltså han fick ju lämna sina syskon och sin mamma liksom. Det... Men nu har han somnat. Hej och fucking H. Vi har landat hemma. Efter... Oj, vänta. Hej, vad gott. Är du mätt nu? Nu har vi landat i Jönköping. Och här är ingen annan. Men gud, hur mår? Har du druckit vatten ens? Jag har världens smutsigaste jeans på grund av dig. Nu har han precis fått äta. Och nu får han utforska lite lägenheten. Bilresan gick bra. Det enda var typ att han var lite ledsen när vi lämnade hans syskon. Det var inte kul. Nej, det tyckte fan ingen av oss var. Kul. Ja, ah, shit. Klockan är redan 2. Det gick så fort. Och du har massa ögonbajs. Och du är så fin. Du är så fin. Där är Hugo Quastorf. Oj. Nej. Nej, nu kommer han kissa. Vill du kissa? Han är så söt. Ola. Oh, oj. Jag tog en nap nyss. Han faller typ in och ut ur sömn. Så han sover en timme och sen vill han leka i 30 minuter och sen sover lite till. Men han verkar vara bekväm i lägenheten, vilket vi tycker om. Han är så liten nu. Det är så sjukt att tänka att han liksom kommer bli 10 gånger så stor. Men det kommer han ju verkligen. För övrigt så ser det ut som att vi kommer få den lägenheten vi bjudade på igår, som jag pratade kort om igår. Vi ser ut att vinna budgivningen. Vilket innebär att vi kommer flytta till Göteborg om 3 månader. Spännande. Nej. I övrigt så sitter jag och pluggar. Försöker underhålla den här lilla här borta. Hej. Hej. Vi ska ge honom mat nu. För nu har det gått 4 timmar sedan han fick mat. Hugo har gått in i sömnmode efter kvällsmat. Han är lite ledsen typ, lite så här ilig. Men han har också flyttat från alla sina 7 syskon, så jag kan inte klandra honom. En kul grej då, vår uppfödare, hon hade så här en liten kul tradition som hon har med alla valpar. Då säger man liksom vad man tänkte döpa honom till. Och så döper hon honom med vin typ. Det finns en video på det jag kan visa här. Och sen då fick vi med oss vinflaskan hem. Jag förstår det som att alla som köper hund av henne får liksom gå igenom det här lilla dopet på plats. Och sen får man med sig vinflaskan hem. Så nu sitter jag här och dricker Silkmans Krasso Dundergoa rosévin. Valp update, klockan är
22-22. Och Hugo har haft en 2 timmars period av massa kiss olyckor. Han är väldigt så här taggad på att leka. Och så verkar han bli väldigt törstig också när han leker. Han blir törstig liksom. Dricker en massa vatten och sen blir kissenödig. Och det här är lite olika. Hissen i namn. Vi måste bara bli bättre på att tyda signalerna. För när han behöver kissa. Men det är bara dag ett. Han... Så var vi typ 3 timmar innan. Vaknade vi 1:30 någon gång. Och då gick vi ut med honom. Och så kissade och bajsade. Men sen dess har han varit liksom så här i lekhumör. Så nu har vi lekt typ en halvtimme där han liksom bytte lite leksaker. Han har börjat byta i saker allmänt i lägenheten. Soffan, filtar och sånt. Ja, vi försökte klappa liksom underhålla honom lite. Leka lite. Och nu gick Epe ut på honom en gång till. För att se liksom massa att han kissar. Och så att liksom energin tar slut så att han somnar lite och slappnar av. Men han har ju sovit i slussar om 2 timmar liksom. Så att... Och har självmant inte velat ligga med oss i soffan. Vi har tagit upp honom i. För vi har ju bestämt oss för att han inte får sova i sängen. Men han får sova i soffan om han vill. Och kommer att få växa upp så. Men han kan typ inte slappna av i soffan. Utan slappna själv av typ på golvet. Okej. Nu ska jag sova lite. God morgon från hushållet. Vad kan jag sova i natt? Typ 4-5 timmar totalt. Men det är ju rätt länge ändå. Han äter frukost nu. Jag ska gå ut med honom och sen tänkte jag springa förbi gymmet. Mamma ska komma hit idag vara hundvakt. Det är lite dålig timing att vi ska liksom skicka hit en annan hundvakt än oss själva. Som han ska lära känna oss allra först. Men med tanke på spontan budgivning och så vidare så är det det som gäller. Vi är på väg till Göteborg för att skriva kontrakt. Hugo är hemma med mamma. Hon är där på en kort hundvaktssession. Vi hade inte planerat att både skaffa hund och köpa lägenhet samtidigt, men nu blev det så. Men nu är vi i alla fall på väg till Göteborg. Jag saknar Hugo redan.